Hallå, hallå och välkommen till fortsättning av Let's Play Lord of the Rings Aragorn's Quest. Okej. Okay. Ska vi se. Ska fortsätta döda de här antagligen. Och jag har så otroligt lite med liv så att jag vet inte om jag vågar göra någonting. Eller vågar, måste göra det så att... Liksom vi får slå och hoppas på att vi får där liv. Så där. Vill ni verkligen döda honom? Ni har mig och gå igenom också. Nej, men det är som är jättemycket men. Aj. Liv gott. Det är så gott med att få liv. Sådär. Ja, nu såg jag inte var det stod, men... Ja, där. Okay. Come forward, Aragorn. You have done me and Rohan a great service. The gatehouse and city are now back under my control. I must see to the needs of my people, but first I shall reward your heroism. Take this Wow, det var ju jobbigt att säga. Rohirrim, så kanske spear. And use it well, its length should prove decisive against cavalry. Okej, okay, så vi fick ett antagligen uppgradering till svärd eller någonting. Villages raided, my people slaughtered, and I have done nothing, but now we shall act. The village in the western net is under attack. My most trusted men will aid you. I have left Oris with one of my captains. He awaits you outside the gates. The gates of Edoras must be kept closed for the safety of its people. When you wish to return to the city, speak to me and I will order the gates open for you. Okej. Talk to Rohirrim Captain tror jag det stod faktiskt. Men jag kan inte läsa då tydligen. Förstår inte riktigt alltså. Men det är lite jobbiga ord att uttala. Jag går ju faktiskt bara i ettan. Nej, ska jag. Det gör jag inte alls. Jag har slutat skolan så. In the orders of King Theoden, a company of Rohirrim is at your command. Our scouts have reported a large force moving against the village. The villagers may be trapped. Ride to their aid. Show them that they are not forgotten. Eorlingas form ranks. Head to the village. De verkligen älskar och ger mig ord som är lite tuffa att säga. Det är nästan lite mobbning på det här sättet. Grov mobbning också. Nästan så mycket mobbning så att det börjar bli otäckt. Man tänker, det är Fredrik som spelar. Nu ger vi honom svåra ord. Så behåller de alla de lätta orden. Defeat the army besieging the village. Okej. Okay. Nu charge jag så. Här med va? Det är klart jag gör. Skulle jag kanske hoppa av hästen och göra det till fots istället? Nej, det orkar. Mycket roligare att charge så. Ska se. Där fanns någon. Vad är de? Där var ju någon. Dog han? Aha, okej. Okay. Ska till byn då. Kommer jag komma in där nu?
Ja, och nu då? Och nu då, säger jag bara. Aha, de vill att jag ska besegra de här, eller? Nej, nu. Nu tänker jag chargea varenda en här nu. Vi får akta så att vi inte åker ut för charging här. Nej, skojar. Det var också ett dåligt skämt. Väldigt, väldigt, väldigt lågt skämt. Ska vi se, där hade vi någonting. Ja, vänta lite nu. När jag chargear så tar det på den där mätan. Ja, det gjorde den. Okej, stanna. Så find path. Nu. Enter a village and find the remaining villagers. Aragorn entered the burning village, searching for survivors. Aragorn, the fire is too fierce. We cannot join you. Run your own way. But he was not alone. Okay. Okej, jag ska nog använda det här spjutet där, va? Aha, nu fattar jag. Ah, okej, okay, den skadade ganska bra faktiskt. Mot den där. Okej, okay, har vi något här inne nu då, eller? Jaha, okej, okay, jag ska heala dem så. Antar jag att jag ska. Eller han där som var. Okej. Okay. Aj. Där var honom ett spjut här. Om man kan stå still. Kan du stå still? Bra. Ska jag... bort hit eller fortsätta hila de här då, eller? Så. Aha, det var... Aha, jag trodde faktiskt det var jag som haltade in. För jag hade inte... Jag hade ju ganska bra liv, tänkte jag så. Kom igen då. Okej. Okay. So far so good. Kom igen. Sådär. Och så tar väl sista snubben här då. Hila honom. Så. Rätt jobbigt att de hade liksom samma cutscenes för alla snubbar. En till. Där har jag missat. Men då. Jag vill inte bli slaktad. Kom igen. Så. Så fick vi detta. Och så hade vi... snubben här borta. Han ska hila. Så. Och så samma cutscene. Jajamän. Oj. Vad händer nu? Ingen aning vad som händer. För jag tryckte ju inte på någonting. Ja, whatever. Kom igen. Vill du bli slaktad eller? Så. Man får sitta och skaka som en galning. Ser ut som att man skakar en flaska eller något. Så.
Again, our paths cross in cleansing Rohan of Saruman's filth. Well met, Ranger. The Rohirrim needs to be mustered. I shall ride east and gather all whom I can. To you, I entrust the task of lighting the warning beacons here in the Western Net. Okej, var har vi alla dem då? Okej, vi får bara leta. Aha, hit bort. Har vi någon häst som sprang där? Utan en ägare. Aha, okej. Så jag antar att de där lighting beacons är på... Vänta, såg jag verkligen rätt innan? Att det var en pratbubbla på hästen. Det här spelet börjar bli sjukt. Kanske jag kan ta fram skölden igen. Så vi kan skydda oss mot pilarna. Aj. Det där var inte snällt. Men jag räknade inte med att ni skulle vara snälla heller. Och så backar han. Så fikt. Vad har ni för folk egentligen här borta? Så trevligt. Men ni ska dö allihopa. Oh. Jag kunde några moves i alla fall. Sådär. Och så. Tyvärr så kunde jag det också. Okej. Lord Eomer. Sent you. Then it is our duty to see the beacon lit. The shutters have been lowered. I give you the honor of lighting it. Skit väl jag i vem som tänder. Aha, okej, okay, jag tror jag... Ja, precis. Bow mode. Och sen så... Ja, hur hela tiden ska jag kunna... Jag måste nog gå runt så jag kan se... Liksom... Jag kan liksom inte se... Ah, vänta. Vad var det? Men det var bara Gimli. Jag tyckte det var en trästock eller någonting. Fågel. Nej, jag vet inte om jag visst läsa. Pilar på det där. Menar jag att man ska gå upp eller? Nej, jag är ganska säker på att det ska vara här. Här uppe. Okej. Nej. Vänta, kanske man kan upp på hästen. Och... Nej, det kan du glömma. Och ingenting med liksom... I liksom... Ja, men, alltså, ni står i vägen, ni vet det. Eller vill ni ha en pil på er så... Gärna. Gärna för mig, säger jag bara. Gjorde rätt. Nu lät rätt, ja. Okej, det var en. Men nu vet jag i alla fall liksom vad jag ska göra. Att man kan gå in i första persons läge. Jag vill ha den här hästen. Ser cool ut. Fine path, okej. Okay. Ja, det är där borta, bakom träden. Självklart, charge. Ska se om man kan döda dem här egentligen. Jag har du glömt. Ni ska förstå det. Förstöra hela mitt liv. Pilar. Det är någonting som jag jättegärna vill ha. Ja, precis.
Wait, you need to light the beacon. Ja, ja, men får jag liksom vänta. Aha, jag får inte göra det. Är du rädd att jag är pyroman eller? Aha, okej. Okay. Mm, ja. Nu ska vi se. Första persons läge. Nej. Hästen mitt i vägen alltså. Självmordsbenägna typ eller? Nej. Kan jag få... Oj. Jo, jag gjorde det. Jag ska bara rätta till den här. Nu har jag trasslat in sig lite grann bara. Så. Upp på hästen igen. Och nästa är bakom bergen antagligen. Eller bakom... ja, stenar. Är den där borta? Vänta, ja. Jo, det verkar så. Eller? Det ser ut som att jag ändå har varit där och tänt. Nej. Nej, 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 nej. Det har jag inte. Bara charge här. Okej. Försöka hjälpa så gott jag kan. Här. Ja, alltså kan Gandalf göra någonting eller? Helst om han skulle göra någonting. Ja, får jag väl hoppa av hästarna. Hade vi inga mer troll? Och där var det. Och ett sånt stort igen. Eller stort och stort, men medelstort. Sådär. Och så samma meddelande. Att vi får tända på den. Och så hästen vi självklart står i vägen. Var i centrum hela tiden. Så, och... så. Okej, okay, nu ska vi rida iväg till något ställe. Och vad var det nu? Lite jobbigt när det är lite soligt så att man ser inte riktigt vad man ska. Kan vara här borta. Om det är att vi ska tillbaka. Ja, det verkar så. Lika bra att stanna och ta en. Ja, jo, det är det. Men de vill att man ska ta fiskvägen. Simma över. Men hästen kan inte göra. Stanna. Tvärnita. My people are ready to leave for Helm's Deep. The city will empty and the gates of Adoras will shut. You must aid the captain in escorting the second caravan across the river. Are you ready to leave? There will be no return to Adoras once the gates closed. Yes. Make way, step aside, the procession is coming through. By order of the king, the city must empty. We make for the refuge of Helm's Deep. Do not burden yourself with treasures. Take only what provisions you need. Okej. Men jag tror jag stannar avsnittet här. Och så kommer det säkert vara som förra gången jag spelade in att det är ett kort avsnitt bara sen. Vi får se. Nej, jag vet inte.
Men tack så mycket för att ni har kollat. Kommentera, subscribe och likea. Följ mig på Twitter. Och glöm inte... Och... Nej, det kan ni glömma eftersom vid den här stunden så håller jag på att redan spela in frågor och svar. Nu när detta klippet kommer komma ut, då kommer jag att spela in frågor och svar. Så glömmer jag med att ställa frågor. Jaha, okej. Det spökar lite för mig här också nu. Jag har inte ens kontrollen i handen. Ja. Tack i alla fall. Hej då.